du på matchen idag? Vi tänker inte. Jo, men alltså, vi fick tre poäng med oss och vi är jättenöjda med det. Och jag tycker vi spelar ändå en helt okej match. Vi kontrollerar del av spelet och kommer till den chanser vi gärna vill. Fast att Hammarby jobbar i stenhårt också. Så, men jag tycker ändå bra match för oss. Det viktigaste är ju att man tar tre poäng. Ja. Men det fanns en liten fas, kanske 15-20. Andra halvleken är det svajade lite. Mm. Ja, men det är klart att när de kommer på 2-1 där vet vi att de får lite energi igen och de pressar oss lite högre i planen, men jag tycker ändå vi kontrollerar helt okej och hittar vårt sätt igen och tar matchen hem på vårt sätt. Ja. Hur har ni förändrat spelet sen i fjol när ni tappade nu Stina och Pernille? Marianne Geijer också. Vilka förändringar har ni gjort? Nej, men det är klart att det förändrar lite spelet med andra spelare på planen. Ja, men vi försöker liksom att bygga spelet, att vi vill kontrollera spelet, dominera spelet med bollen offensivt. Men också spela lite mer direkt ibland och vara lite framåtriktade i vårt spel. Så det försöker vi att vara så vi fortfarande kan kontrollera matcherna på det sätt som vi faktiskt gjorde i foråret också. Men det är klart att det förändrar lite med nya spelare. Mm. Tänker du på EM lite grann redan? Vad sa du? Tänker du på EM lite grann redan? Nej, det gör jag inte. Alltså nu är damallsvenskan precis dragit igång och nu är fokus bara nu är här på varje match, på nästa match. Och nej, så är det att vara fotbollsspelare. Där får man ta en vecka i taket och det gör vi också här. Tack så mycket.